Jag tänkte ta bara och kolla igenom mina matcher från igår, snacka lite om hur jag tänkte och så vidare. Och det kan ärligt talat straffa. Så jag mötte Chockpung i första matchen. Och Chockpung var typ en av de spelarna jag var mer rädd om. Eller mer rädd för. Kommer ingen turs. Han var ganska mechanically talented när jag spelade mot honom i kval. Så namnet är på fel sida här. Och bans också för den delen. Så det är jag som bannar Irelia här till att börja med. Han bannade Nidalee. Nidalee var bannad varje game mot mig igår. Jag tycker Nidalee är jättebra i Rebel Solo Queue. Eller bara MVS generellt. Hon bara läker ingenting typ. Så grejen är, jag kom in till this, jag visste att han bara spelade typ fyra gubbar. Så om jag bannade tre av de gubbarna så visste jag vilken fjärde gubbe han skulle spela. Och det var pretty much det jag gjorde båda gamesen. Nu visste han ju vad mina main gubbar var och han bannade de tre. Men det spelade inte så stor roll. Så jag bannade Yasuo det här gamet och den enda gubben han hade uppe kvar som han fortfarande spelade var typ Vayne. Så jag bara FB picka GP, det är fine matchup. Också så var det lite technical issues så han kunde typ se att jag hade pickat GP innan så jag... Ja då, han var schysst grabb som pickade Vayne fortfarande men det var lite skaft. Men så jag valde att spela GP och jag valde att gå Ignite Exhaust pretty much. Och jag kände att det här matchupet borde vara winning för mig. Typ pretty much varje gång. Han gick Flash Exhaust tror jag. Ja, precis. Och Flash är typ fine. Det är bara, jag vet inte. Om jag hade spelat mot en range-gubbe så hade det varit ganska dumt för honom att ta Flash. Generellt. Flash kommer inte göra så mycket bara. Medan Combat Sums eller TP alltid gör någonting. Ja, yeah, han trollade lite grann. Så typ, ni kan se här. Nej men för, vi tog en initial trade level 1 right? Ja precis, så vi tar en trade, det cuttar lite märkligt här. Men så vi tar en trade för han gick in i buss, pretty much vad som hände var att vi båda startade sweeper. Jag startade sweeper för att spela Vayne och jag tänkte det är bättre för mig att ha kontroll över buskarna. Så om jag kan denya vision från så kan jag alltid placera barrels i buskar. Det är mycket bättre för mig. Han gick också sweeper. Jag vet inte hur smart det var av han, men pretty much jag stod i den här busken och väntade här bak pretty much. Och han kom in sweepandes här. Så jag tog initial trade med honom. Det var ungefär relativt even som vi kan se. Men vi båda kan resetta direkt efter så jag tänkte ja, jag fick grass proc, nice. Sen väljer han att gå in i busken igen. Vilket var lite troll. Jag recallade nästan och anledningen varför jag ville recalla var för att jag var low to HP right. Och sen, jag tänkte att jag redan hade vunnit traden. Men tänk att jag checkar sådär så... Obviously så dör han här. Så det var lite troll av honom, bara generellt. Jag tror jag hade kunnat vara bättre. Jag vet inte riktigt vad han tänkte. Jag guess min enda tanke kanske är att han vill vara först på wave så han kan få en cheater recall. Och sen bara inte bry sig om att han är lågt HP. Men den här matchen... I know, jag fick min matchups som jag typ ville ha. Så jag var fine med det. Men det borde obviously vara mer given än vad det var. Så andra gamet. Han kör på samma bans. Vi har bytt sida nu. Jag kör typ samma bans förutom att jag lämnar Yasuo öppen så han kommer typ... Jag var 100% säker på att han skulle picka Yasuo. Så han pickar Yasuo, jag pickar Tahm Kench. Och pretty much min tanke var bara att det här borde vara winnable för honom. Om inte jag typ, min enda tanke var... Ja, jag gissade på det. Alltså, första matchen. Alltså, grejen att det är fortfarande lite infan att stanna för han är fortfarande typ halva HP. Så om man går in i busken och inte recallar så kommer han alltid vara sen. Men grejen är, alltså jag vet inte, det är typ... Either way så är det lite ins, men han måste ju gissa på att jag recallade redan. Och sen bara så vill han... I don't know. Antingen det eller så tror han att jag stod långt bak i busken. En av de två. Either way, han hade varit lågt HP, jag hade vunnit. Alltså jag tyckte jag vann initial trade ändå eftersom jag hade med corrupting potions och allting. Hade han velat stanna så hade jag också kunnat stanna.
Jag hade även double combat som med Ignite och det hade, han hade flash. Ja, yeah, det var det jag också kände. Så den matchen vi båda wardade, vi båda bytte sweeper men ingen av oss sweeper. Sen jag såg att han hade sweeper så därför tänkte jag att han bara startade sweeper det här gamet också. Vilket han inte gjorde sen. Men min enda tanke i den här matchen var typ att det enda sättet jag förlorar till Yasuo som Tahm Kench är ifall jag griefar early. Nu scoreboarden är lite skraft här också, men det som är... Ja, yeah, det var lite weird. Men min tanke var bara att det enda sättet jag förlorar är om jag förlorar early och han får Conqueror stackad. Och tar en bra lane mot mig med double combat sen. Så därför spelar jag väldigt safe early game och ger upp lite CS. Vilket jag tycker är fine, jag kommer catch up på det senare för min gubbe scalar bra. Jag missar lite CS här, men det är fine. Han sweepar bara buskarna. Så jag vet att casterserna snackade mycket om att jag borde gå mer aggressiv early game. För att min gubbe är bara mer dominant, men det är typ enda sättet jag kände jag kunde förlora. Så om jag bara spelar som jag gjorde nu så känner jag inte att jag kunde förlora riktigt. För det vet jag så kommer jag bara bli så tankig att jag pretty much inte kan dö. Vilket betyder att han antingen kommer behöva ta en dålig trade med mig där han pretty much bara förlorar. Eller ge upp massa CS. Så vi båda recallar här, jag tror han borde stannat för att pusha ut så att jag kommer döda honom när jag kommer tillbaka sen. Så det blev lite svag back typ från oss båda. Generellt. Jag tror jag hade lite bättre guld än han, men jag tror han var fine med sin reset också. Jag kände bara att min wave state var mycket bättre än hans här på grund av det. Han var riktigt bra på Yasuo när grammen också, dock. Han var riktigt bra på Yasuo. Så i eftertanke, jag hade probably inte kört... Jag hade probably bara bannat hans Vayne, om jag hade mött han igen. Om han hade vunnit den här så hade jag bara bannat hans Vayne. Eller hans Yasuo menar jag, låtit han spela Vayne. Men min tanke var inför det här gamet var att jag visste att han skulle picka Yasuo om jag lämnade uppe. Och jag var inte säker på om han skulle picka Vayne eller inte. Om jag lämnade upp igen efter första matchen. Så jag kände bara, om jag bara vet vad han pickar för gubbe så vet jag att jag kan picka en gubbe som är bra inne i det. Men jag känner att det här, jag ligger fortfarande lite behind eftersom jag har fått alla de här minionsarna. Men generellt känner jag mig ganska fine med det här staten. Just nu är vi relativt even också, faktiskt. Så. Och jag har fortfarande TP uppe, så när jag än vill kan jag bara resetta TP. Så han går för en all-in här med sin ult. Och jag pretty much bara W-ar ut, inte så mycket han kan göra åt det. Jag behöver bara spela det safe från och med nu, pretty much. Nu har jag Tabis också. Jag ligger bra till i CS. Så jag går för alltså typ en all-in. Fast det är typ omöjligt för mig att catcha honom ändå. Så det blir pretty much bara en trade. Där han måste springa iväg efteråt. Men generellt, så som jag ser det just nu, så behöver jag bara bounce och waves ända tills jag vinner. Men det är ändå rätt så close i CS så. Så jag går för en till all-in. Så det kan vara bra att kolla på det här. Fast spelaren här all-in är rätt så bra. Han exhaustar mig initially. Med Ignite också. Så han går för ulten. Så jag exhaustar med ult så han inte ska göra lika mycket damage. Sen pretty much W jag bara ut. Och det här laget är jag fine för jag regenerar så mycket med både pots och sen... Bara... För att jag är Tahm Kench. Tahm Kench är en äcklig gubbe i det här. For sure. Så jag är ganska fine för mig. Jag ligger lite här nu i CS. Det enda awkward för mig här
Det är att jag kommer slå pusha in i honom. Så han kommer kunna ta massa CS under sitt torn. Och sen kommer, när det är på de sista waves, så kommer han slå pusha in i mig. Och då kommer han ha prior på waven till att börja med. Och om han har prior på waven så betyder det inte, det spelar inte så stor roll om jag är en eller två CS ahead. För han kommer kunna ta minus innan mig. Det var stelt också för kameran, de var inte delayade. Vi skulle spela på tournament run först, right? Så kameran var egentligen så nyss att bockade av lite. Så vi behöver inte se min live-kamera, det är irrelevant. Nej, men så är det typ, kameran var inte delayade till att börja med, för vi skulle spela på tournament run så att man kunde köra live spectate. Men tournament run-serverna gick inte att komma in på, så vi fick bara spela på live-server istället. Så då hann de inte fixa delay på kamerorna upp till typ andra semifinalen eller något. Men det här laget, vi är riktigt close. Jag har en bättre wave här. Men han är närmare 100 CS, right? Så det enda han vill göra egentligen är att spela för 100 CS. Så jag går för en trade mode om här, men det är ganska enkelt för han kommer ut. Min tanke var att jag ville positiona mig ner, och så ifall han eade på mig skulle han fortfarande stå i tower range. Och men han ultade bra, gjorde han. Så jag vinner om jag tar alla de här CS'en nu. Pretty much. Men problemet är att han står här också pretty much med wave incoming, och det enda han kommer försöka göra antingen springa runt eller bara springa igenom torn, så jag behöver fighta honom och jag vinner fighten pretty much. Jag tog bara den istället för att spela på CS. Han är pretty much forced till att spela för CS, men man kan inte riktigt spela, alltså han är forced till att ha en dålig trade för han behöver spela på CS. Jag ska bara kolla mina matcher. Jag pallar inte kolla de andra just nu. To be honest. Så jag mötte Sivis i den här matchen. Och Sivis har jag packat ganska mycket mot. Så det var mycket mindgames coming in i det. Så på ett match vi kunde varandra och kämpa in nu. Så var... alltså typ märkligt när vi skulle, eller lite märkligt när det var mycket mindgames som man skulle banna. Så pretty much det jag tänkte var att, jag vet inte, han kanske hade 10 gubbar eller någonting sånt som jag tänkte att han möjligtvis skulle kunna spela. Så jag tog bort typ de tre som jag kände counterade min champ pool mest. Och även som jag typ inte ville möta, för att jag bara tyckte de var starka. Så jag tog bort Caitlyn och sen Syndra. Och sen tog jag även bort Tristana näst. Han tog bort Nidda Rumbleclad. Precis som Shockpung. Så jag menar, jag expectade alltså att han skulle banna de här tre pretty much hela tiden. Han sa efteråt att han funderade på att lämna Kled uppe. Och det kanske hade varit smart för honom. Mest på grund av idén av att om man pickar typ Tahm Kench och jag pickar Kled så vinner han den pretty much varje gång. Men det är ändå, jag spelar matchupen mycket mer än han. Sen dessutom, vi snackar om det efteråt också. Syndra-banden är lite märklig för mig också. För även fast jag tycker Syndra är svinbra i EMNs. Om vi båda spelar mycket Tahm Kench, vi båda spelar mycket Mundo. Och jag spelar även Ornn för den delen. Och många av de här gubbarna bara kör över Syndra. Så han hade aldrig pickat Syndra medan de här gubbarna var öppna. Så det här borde vara en Akshan-band istället. Pretty much anledningen för att jag inte bannar Akshan något av gamesen. För jag kommer inte banna nästa game heller. Det var, vi hade suttit och warm-upat innan. Både igår. Då innan turneringen. Och för igår. Dagen innan turneringen. Och då spelade han mycket action. Och min gissning var att han spelade mycket action. Inte för att han egentligen ville warm-upa på gubben. Men bara mechanically. Och han ville inte riktigt visa vad han skulle spela. Vilket var sant också. Och sen... nu det här första gamet så tänkte han inte på gubben. Andra gamet tänkte han på det, för han insåg att Akshan slaktade sönder min champion. Vilket är sant. Mitt hopp var bara att han inte skulle picka Akshan. Och om man skulle göra det så skulle jag kunna banna det nästa game. Man pickar det andra gamet när jag redan 1-0 ner. Så jag pickade GP. Min tanke var här pretty much att han skulle tro
att jag pickar Tom Kench. Var min gissning. Så han skulle alltid picka Tom Kench, Mirror, vilket var det han gick för här. Eller Bane, för att ha en bra matchup. Så han sa det sen. Att han tog Tom Kench bara för Mirror. Och sen, jag vill inte spela Mirror mot han, för jag tycker han är bättre på Mirror än vad jag är. Bara generellt. Särskilt sådana här farming mirrors som Tom Kench. Ja men precis, Tom Abuser. Nej men så jag sa det. Jag hade inte lust att ta Tam Mirren. Hade jag vetat att han skulle picka Tam garanterat så hade jag inte pickat GP tror jag inte. Jag tycker det är fine matchup. Jag hade probably pickat Ornn eller någonting som typ actually kan döda Tom Kench. GP bara farmar mot det, right? Men min tanke var att jag kan inte picka Ornn för ifall han väljer att picka Vayne för att counta Tom Kench. Och jag pickar Ornn då sitter jag helt jävla fucked sen. Så jag pickar GP för att jag tycker det är fine båda gubbarna. So pretty much jag prior early game, right? Och hela idén med den här matchupen är att jag måste komma ahead i early game. Och sitta och farma. För han kan aldrig döda mig sen. För varje gång han försöker döda mig så trycker jag W på hans ulpa. Och klev han in i min barrel range så kan han inte döda mig då. Jag tror det är dumt att poka den där dock. Och det tänker jag på efteråt nu också. Så jag missar lite minis här. Jag missar typ den där, till exempel. Att använda Q'n på honom är helt irrelevant. För det kommer inte göra någonting ändå. In the long run. Säkert inte när jag vill få en cheat recall som här. Så jag kommer bara regiona upp det ändå. Det är bättre att bara läsa hitta med min Q. Även med Barrows för den delen. Inte ens försöka poka honom utan bara pusha in. Så jag tar en cheat recall här för en Dorn's Blade. Jag satt ju också och funderade på om Dorn's Ring kanske är bättre. För att manan är riktigt viktig i sådana här matcher. Typ viktigare än ADN för jag kommer ändå inte kunna döda honom. Problemet med typ Dorn's Ring är att jag får Adaptive AP då. Det vill jag inte ha. Så jag funderar nu efteråt om Tear kanske hade varit bättre. Men det är riktigt svårt att säga. Jag är fortfarande inte helt säker. Grejen är det som är nice att jag får på biscuits under hela gamets gång. Så jag kommer inte ha så mycket mana-problem i early game. Han gjorde riktigt bra jobb av läset under Torn dock. For sure. Jag trodde, jag räknade med att han skulle missa mer än vad han gjorde här. Så han hamnade inte ens riktigt behind i early game, även fast jag inte CSade jättedåligt. I counterpushen är det också missade alldeles för mycket. Det typ, vi kan ändå se på CS-skillnaden redan att han... Alltså det är ändå väldigt given. Jag tror jag har lite större mini-wave själv här nu. Men det är till och med han som har advantage redan. Så det är bara dåligt för mig, han har bara läst lite mycket bättre än vad jag generellt. Så jag tar en till reset. Jag tror grejen är att jag behöver typ bounce away så att ta reset så här. Om jag inte gör det så kommer han bara kunna använda TP vid något läge. Och så kommer inte jag få någon reset någon gång alls. Men jag tror jag borde typ ulta här. För att ta waven. Jag kommer bara missa en eller två minuter men jag kommer aldrig behöva min ult. Så att sitta på ulten hela gamet är ganska dumt. Att bara få en eller två minuter är ganska viktigt. I sådana matchups. Så pretty much det som händer är att jag är okej i wave state här. Och jag vet typ att han kommer resetta. Så jag letar lite efter honom. Här använder jag Q'n för att läsa sitta. Sen wardar jag den här busken. Så har jag inte Q'n då för att cancela honom. Här tänkte jag wardade både den här busken och den här busken. Om han swappar till sweeper nu så får han två CS lead på en gång matchen är bara över. Men tur då så swappar han inte till sweeper i alla fall. Så det är jag ganska glad över. Det hade varit svårt för att ta de här båda wardsen ändå, men Waver kommer eventually bouncea medan jag behöver resetta. Så det är inte för dumt ändå. Nu vet jag inte om jag resetar ändå eller om jag bara stannar. Jag probably bara stannar för att det är så close race i slutet nu. Här missar jag för mycket minions också. Det är väldigt game changing. Så han är ganska långt ahead nu. Han behöver bara den här waven och sen en till. Medan jag behöver... pretty much en till wave, eller en halv till wave. Så min tanke här är att jag behöver två minions, right? Och min ult ska kunna döda två range creeps. Så min tanke var bara att jag chillar in till sista waven och sen ultar jag sista waven för att få de två creeps jag behöver. Och det typ funkar. Ja, vi kollar. Det typ funkar, men... inte som man ville.
Så jag just nu sitter jag och kollar på min wave samtidigt som jag kollar på barrelen. För jag, om jag missar den här barrelen så får jag inte push den alls. Så jag kollar på waven här igen, precis innan. Och så slänger jag ult, right? Problemet här är att hans minions, som ni ser, krockade lite med Inib, för det första. Så de är lite längre bak, alltså det är inte relevant egentligen. De är lite längre bak i mina minions. Så det är ett problem för mig, of course. Så jag ultar mycket längre fram, så vi kan se visionen här. Jag har game uppe här nu också. Så jag ultar här, medan mini-waven här bak. Så jag pretty much missar hela mini-waven med min ult och torskar gamet. Och grejen är att det hade varit en idé att kanske bara springa genom tornet här. Men jag kommer pretty much bara dö varje gång. Alltså om jag springer hela vägen hit. För det första kommer han kommer bara slå mig under torn. Eller så kommer han bara läsa hitta minions. För han behöver bara läsa hitta den här och sen ta en till. Right. Det är möjligtvis om jag springer lite tidigare. Typ clear den här waven och springer direkt. Som jag springer här. Men det är fortfarande bara 4 minus. Han borde kunna ha tiden för att läsa hitta det. Så det är lite synd att jag fuckar min ult. Det är lite otur också. För när jag ultar här. Så mina minions är redan bredvid torn. Medan hans är lite längre bak. Lite otur. Men så han tar första gamet. Och jag kände att jag skulle vinna det här. For sure. Alltså inte för att jag spelade bättre än honom. Det gjorde jag inte. Jag tyckte vi spelade ganska jämlikt. Probably han spelade lite bättre med tanke på att han skulle missa mer minions än vad han gjorde öligen. Men så pretty much, min GP-pick den typ funkade. Idén var korrekt och allting. Och jag bara missplayade det. Hade jag inte missat så mycket minions, hade jag inte packat min ult, så hade det varit mycket bättre. Och det hade probably actually funkat. Så här nu funderar jag igen då. Så jag insalockar min pick, vilket turns out to be a mistake. Inte för att jag ångrar min pick eller något sånt. Men grejen är... första gamet installockade jag GP också. Och det är bara för att... Alltså han väntade typ 20 sekunder. Och för mig så känns det mycket bättre. I alla fall för mig. Om jag pickar på en gång. Och han sitter och chillar hela gamet liksom. Det är typ, för det känns bara som att jag är mer confident med min pick då. Bara generellt. Och han kommer också tro det. Men problemet med att jag installockar här. Det är att han tror att jag pickar på GP. Så min idé med Ornn här var att all right, jag tror att han probably bara kommer köpa Time Crunch igen. Det funkade första gamet. Men pretty much den här matchupen är giga unplayable. Men det var som jag sa också under första gamet här nu. Jag sa det, om man pickar Ornn eller Akshan någon gång, så kan jag lika gärna bara gå next, för att jag tycker Akshan är jättebroken gubbe. Den enda anledningen varför han inte pickade första matchen var för att han inte var confident nog. Så det är som det är. Men overall bra gjort från han. Att reada champen då. Jag kände att jag readade bra första gamet på vad han skulle spela. Andra gamet predikte jag lite dåligt kanske. Skulle nog tänkt igenom lite mer, eller väntat i alla fall med min pick. Jag vet inte om han hade pickat Akshan om inte jag lockade så fort som jag gjorde. Men pretty much vad som hände här då, att enda player min gubbe har i den här matchupen är att leta en level 6 all-in. Jag kan aldrig vinna på CS. Jag kan aldrig få push. Och jag kommer alltid bli outpokad. Och som vi ser så har jag mycket, mycket mer damage än vad jag får ta här. Och jag snackade lite om det med några som var där efteråt. Och en del sa att du kanske behöver leta i QE bara. Mer än vad du gjorde. Men grejen är att det är lite svårt att leta QE också, right? För han har spelat Exhaust Ignite. Så om jag QE'er in på honom, och så blir jag Exhaust Ignited. Och sen även om jag tar mig ut efteråt, på något sätt, så har han fortfarande follow-up med sin el, right? Så jag kommer bara dö varje gång. Alltså det, när jag väl går in måste jag gå in helt. Så här går han in på mig och jag pretty much bara dör. Jag borde ulta tidigare självklart. Men jag tror inte det hade gjort någon skillnad. För han hade vunnit den ändå. Så det är som där. Jag torskar 2-0. Jag vet inte, jag kände kanske att jag förtjänar ett game från honom. Bara på att ha uttänkt honom första brotten, men om vi säger så här, jag tycker Shockpung förtjänar ett game mot mig i första matchen också. Det var inte så att jag skulle ha 2-0 Shockpung i första bästa tre. Inte med han spelade andra matchen i alla fall. Men det är som där. Ganska close serie.
Sen eventually torskade jag fjärdeplatsmatchen här också. Jag spelar ju GP Tom Kench igen. Och jag pryter match den här gången. Nu kan vi inte se riktigt här när gamet avslutades när jag spelade mot Sivis, för att vi satt ju kvar i gamet lite längre till. Men jag tror generellt att det här tog lite längre tid för oss båda att komma till 100 CS än vad det första gamet tog när jag spelade mot Sivis. Jag kände att jag läsittade mycket sämre det här gamet, och det gjorde även han jag mötte det här. Och sen det här gamet, så vi kan kolla på det. För det första gamet är bara farmfest, GP mot Tom Kench pretty much. Man pickar GP för att man ska kunna outcoma Tom Kench och inte han ska kunna döda den. Och misslyckas jag med det så får jag bara skylla mig själv. Så jag letar Alin på den gamen i alla fall. Jag kommer ihåg att vi snackade om det här efteråt. Han sa att han tyckte att han vann draften med Vayne mot Rumble. Men jag känner mig ganska fin med matchupen också. Så jag letar Alin här pretty much. Så hur jag spelar här. Så jag tar inte för mycket poke i early. Och jag lyckas poke tillbaka med Taste of Blood proc också. Ganska bra. Så jag får en ganska bra HP lead. Så när jag träffar min E här så känner jag okej, det är dags att gå. Så jag ignitar initially. Får slurry till procen, right? Eller Nibus cloak, rättare sagt. Sen när han exhaustar mig så exhaustar jag tillbaka för andra Nimbus cloak procen, pretty much. Så här QW är jag. Och grejen är, om man kollar på min heat, jag vet inte om det är bara jag som missplayar. Så här har jag 60, right? Här har jag 70. Så jag ignitar, exhaustar, och sen WQar jag. Av någon anledning så insåg jag inte att min heat hade droppat ner till 50 från 60, så jag visste inte att jag hade en till E här. Hade jag E direkt här, så tror jag har honom. Det har jag definitivt. Som vi kan se, min E gör ju definitivt 50 damage. Men jag bara insåg inte att jag inte var overheated. Så nu när jag är på väg att backa ur igen, då inser jag har fan min E. Och så missar jag den. Eller så dodgar han, men det är typ 50-50 om man kommer gå rakt bakåt eller om man kommer springa uppåt. Det är svårt att säga. Men det där var den typ stora chansen jag hade den här matchen, känner jag generellt. Nej, GG inte alltså. Så han då TP, right? Så han TP bara tillbaka. Så min tanke är, min Ignite kommer komma upp innan 6-as. Så det jag vill göra här är att leta en ult Ignite innan han får upp sin exhaust. Och på det sättet så borde jag i alla fall kunna döda honom. Jag är ändå helt okej med items här. Han ligger lite före CS också. Han pushar mig riktigt hårt här, i alla fall på det departementet. Så jag behöver vinna på en kill här, känner jag redan. Jag kände ändå att den här matchupen var fine fortfarande. Att jag kände att jag CS-ade dåligt båda tredjeplatsmatcherna som jag hade. Sam blir level 6 lite tidigare än mig, typ en wave tidigare. På grund av TP'en. Så nu, den här waven så kommer jag levela level 6. Så jag går in på honom med E i alla fall. Så fort jag ser en QA här så trycker jag ut. Anledningen är att idén med det är att då ska jag alltid kunna chasa ner honom. Nu missar jag min E. Så det betyder att han kan gå in på mig igen. Han kommer inte kunna döda mig. För att matchen är inte bra nog för honom. Så jag sweepar för att deny ambition i busken. Och ingen vinner pretty much. Hade jag träffat min E så tror jag kan turna på honom igen med Ignite. Men som sagt, vi får aldrig veta nu. Så han behöver ta en reset här, så jag får i alla fall lite CC bak, så man hinner tillbaka ganska fort för att köpa boots. Så han är fortfarande några CC ahead. Och för mig är det ett ganska stort problem här. För nu betyder det att jag verkligen behöver leta kill, nu har han även exhaust upp igen. Så jag letar här, jag missar min ult. Exhaust ignite. Man kommer ut precis, han är i range av framespitter här så då. Den här matchen var ganska close. Han ses att det är bättre än mig generellt. Och jag tror det är det han vinner på. Bara flat out. Jag kände att jag spelade Alins bättre än vad han gjorde annars.
Så han har som sagt 5 CS lead här. Så här är min tanke att när jag får upp min ult igen, så det enda playen jag riktigt har kvar är att försöka leta en dive på honom. Man väljer att resetta här. Särskilt nu när han har byggt upp ännu större CS-lead för att jag har försökt poka ut han. Så han har sin TP uppe igen. Varför han TP-ade så tidigt i början av matchen. Det här var något jag visste också, det var därför jag inte resettade själv. Jag har ingen riktig play här att göra, tror jag inte. Den enda playen jag kanske, I guess, hade kunnat gjort nu när jag tänker efter är att om jag går bak runt här hela vägen och tar mini-waven här. Det hade nog kunnat varit en play. Det är enkelt att vara efterklok dock. Det var ingenting jag tänkte på. Så jag tog bara all in den här, för jag vet att jag kommer förlora på CS either way. Så det enda hoppet jag har är att han på något sätt inte har all in den. Jag tar Blastcon, det får man inte ens göra, insåg jag sen. Men han dödade mig ändå. Så det är lite unlucky. Han spelar ju bra, alltså han spelar ju okej. Okay. Jag kände att jag hade probably kunnat tagit honom, men det har spelat lite bättre. Jag kände att båda matcherna var close, jag spelade inte så som jag kunde ha gjort. Jag spelade sämre än vad jag brukar. Men det ska han ha. Jag vet inte, jag sa det till honom sen också. Jag vet inte, om han kanske också inte kände att han spelade sitt bästa. Det var ändå en lång dag liksom. Vi ändå satt och spelade på kvällen. Vi båda ville egentligen bara sitta och kolla finalen. Overall. Helt okej. Okay. Nöjd med min performance. Ingenting som jag säger emot liksom. Men jag är glad att Sivis vann i slutet också. Jag tycker han förtjänar det. Grabbarna har tränat mycket för det här och allting. Ja, men precis, bra vev liksom. Det var lite oflyt i slutet, men generellt, det var roligt ändå. Det var roligt att jag vann mot Chokpung också. Lite fort där. Bra relief liksom. Men som sagt, hade jag ultat lite bättre mot Sivis här i vår semifinal och bannat Akshan istället för Syndra, så tror jag hade haft en mycket bättre chans. Ja, vart är det? Det här är efter andra gången på CS3. Kommer aldrig glömma ulten alltså. Haha. Det är en fin chatt vi drar i början också. Shit, man såg det på stream. Den här ulten är värsta GP-ulten jag har dragit i mitt liv, tror jag. Så. Ska inte ljuga. Tiltar mig svårt att se det. Jag säger, mini-wave var lite längre fram på min sida än vad det var på hans sida, så det är lite oflyt. Men det hade missat ändå. Ja, det är unlucky alltså. Jag vet inte, som sagt, jag hade kanske kunnat springa. Inte enda tanke att ifall jag hade sprungit typ här när jag pushade in. Jag funderar på om jag kunde pushat fortare eller någonting. På någon av de här wavesen. För min enda tanke är ifall jag kan gå bakom hans torn tidigare. Men gör jag det så kan han också bara ställa sig framför mitt torn. Och han är ändå bara... Han är ändå en wave framför mig pretty much. Så han kommer vinna på det bara för att auto. Så jag behöver verkligen göra, alltså gå bakom hans torn, sista waven pretty much. Så jag, den waven som kommer här behöver jag ta innan han tar den här waven. Hade jag stått här så hade han kunnat ställa sig här bara. Det är unlucky. Close games dock. Alright, men jag lär ju dra Call of Worlds, känner jag.
Eller i alla fall när det börjar. Kände det, jag måste kolla igenom gamesen i alla fall. Kände att det kan vara något bra att göra. Ändå roligt på ett sätt. Either way, tack för att ni kollade. Det var lite kort. Kanske kommer tillbaka senare efter Worlds. Jag vet. Jag känner det i alla fall.